För 25 år sedan så vann Else-Marie Pettersson från Visby 25 000 kronor på en skraplott. Och för ett tag sedan så köpte hon en Sverigelott i samma butik och av samma kassörska. Och det var också en vinstlott. Och nu är Else-Marie garanterad 100 000. Man kan faktiskt köpa fram 25 miljoner kronor här idag. Ja, och nu ska vi prata mer med Else-Marie så att hon får berätta mer om den här vinstlotten och vad hon ska göra för pengarna. Välkommen hit, Else-Marie. Tack. Gick resan från Gotland gick bra? Ja. Mm. Du måste ju berätta lite mer om den här turkassörskan i Krampro-boden som har sålt två vinstlotter till dig. Varav den senaste nu är anledningen till att du sitter här hos oss. Precis. Mm. Berätta. För 25 år sedan så köpte jag en skrapbingo. Det är ju inte samma spelbolag som gjorde då. Ja. Och vann 25 000 på den. Och vi bjöd dem på middag, bara för att det blev rätt mycket pengar. Och det var det ju då, för 25 år sedan tyckte jag. Och så köpte den här Sverigelotten då i februari av Eva-Lena, av samma kassörska. Samma kassörska. Mm. Fick de en middag den här gången också? Ja, det fick de. Det fick de. Ja, vad härligt. Mm. Men vad tänkte du och vad kände du när du skrapade fram högvindssymbolerna? Jag hjärtestande lite. Min man var i lagon. Så jag ringde till honom och sa om han kunde komma till trappen. Och hjälpte titta om det verkligen var sant. Och han var han tyckte inte om låta. Men han kom och sa, ja, men nu är han glad. Ja, nu är han glad. Ja, nu passar det och var glad. Han är ju med oss här i studion också. Ja. Vi ska få träffa Anders när du har skrapat färdigt. Men först faktiskt så kommer några hälsningar till dig här. Hej mamma. Hej. Grattis. Grattis. Så härligt att just du fick den här vinnarlåten. Jag är så glad för din skull. Vi är jätteglada att du får vara med om det här äventyret. Lycka till nu idag. Och så ser du till att vinna en rejäl hacka. Lycka till. Lycka till. Åh, vad fint. Vilka fina barn ni har. Jag är också rörd nu. Ja, de är jättefina. Ja. Ja, vad fint, Else-Marie. Jag är så glad för din skull att du fick de där hälsningarna, den där kärleken. För den kan vara skön att ha med sig upp nu när vi ska skrapa. Absolut. Känner du dig redo? Ja. Då tycker jag vi går upp. Jaha, Else-Marie. Det här det gäller. Du är ju garanterad 100 000 kronor, men det kan bli uppemot 25 miljoner. Mm. Har du några tankar på vad ni ska göra för pengarna? En middag vet du ju att det blir kanske. Ja, det kan det bli. Nej, ett hus kanske, en enplansvilla. Har du bestämt dig för något nummer, vilken du ska välja? Ja, 82. 82? Mm. Ja, då ska du få ta lott nummer 82. Mm. Den är det, 82. Så. Mm. Det här var hårdare. Du är stark i alla fall. 250 000 på första. En till på 250. Och där fick vi en på 25 miljoner. Vi har två på 25 och vi har två på 2,5. Vad säger två? 2,5 miljon! 2,5 miljon! Anders, kom in! Vart är du där? Tänk när du gick från laggorn där för att du skulle dubbelkolla Sverigelotten. Ja, någonting som jag inte förstår. Något som du inte förstår. Och nu står ni här med 2,5 miljon. Stort grattis till Else-Marie och Anders som åker hem till Gotland med 2,5 miljon kronor. Om du också vill stödja Sveriges föreningsliv men samtidigt har chans att komma hit till Göteborg och få skrapa lott med mig och Agneta, då ska du köpa en Sverigelott. Och pengarna, de är väl bara en bonus. Eller hur, Agneta? Absolut, Stefan. Absolut. Så, vad väntar ni på? Köp en Sverigelott och så kanske vi ses här snart.